Gör dina katter när det är vatten? Alltså, plaskar de i vatten då, man? Nej. Det är inte så mycket om mig. Du lekte ju också. Snälla, rulla inte det där, eller? Mm. Lite bita. Jackson, loss. Men inte dra för hårt heller. Som han... Nej, precis. Nej, han är expert på att tugga på den där leksaken. Jag tror att den är hård. Det är bäst att dra fast. Ja. Och det är ganska bra kvalitet, kvalitetsspel, tror jag. Ja. Mm, jo, han är... Ska jag säga kullerbytten han gjorde en gång? Liksom, ja. Precis. Nej, precis. Inte så jätteansträngande. Nej, första gången hon gillar fjädrar alltså. Jag tror att, som sagt, den är så kort rep så att det blir mer svung i det. Och så är det liksom en längre pinne så att man känner inte att det är någon som håller i den riktigt. Precis. Det syns på ögonen på hon. Ja, och så kommer Jackson. Ja, det är bra, Jackson är med du. Oops, nu kommer han. Vänna ner, känns det. Oj. Är det lite linskrus? Jag måste vara på kameran. Precis. Den syns inte bra, minan. Nej. Mm. Nej, men det blir nog säkert lite mer levande. Ja.